den dagen i OS i Mexiko. Det var prispallceremoni på 200 meter. Det susade högtidligt på läktarens hederssektion. Mr. Brundage tog klädsamt på sig högstämda minen. Sakta mot skyn i ett uppregn av känslosamhet. Inget öga var torrt i den nationella extasen. Då höjs två svarta nävar mot skyn. Skandalen slår ner i olympiska byn. Societeten sväljer häpet sin whisky sour. Att stjärnbaneret med Black Power. Alla smällande amerikanska hjärtan stod stilla. Våra svarta gossar har uppfört sig väldigt illa. Och lyste John Carlos. Du grävde din egen grav. Idrotten står ovanför politiken. I den sista slog du själv in första spiken. Du borde ha nöjt dig med din stora seger och tänkt på din framtid som trevlig och framgångsrik neger. Alla som hör på. Det är en grov och sorgesam historia. Han sparkades från laget och försvann från Mexiko. Och slocknad var hans idrottsliga gloria. Men hämnden tog inte slut med det. Och den fortsätter än idag. Överallt där han sökte jobb blev det kalla handen. Som upprorsman var han stämplad för gott. Och bråkmakare ska hållas kort. Han har skämt ut sporten och skadat våra affärer. Låt familjen svälta ihjäl. Så kanske han lär sig. Och miste John Carlos. Du grävde din egen grav. För idrotten står ovanför politiken. I den sista slog du själv in första spiken. Du borde ha nöjt dig seger. Och tänk på din framtid som trevlig och framgångsrik neger. Idrottsfirman Puma. Han levde på intervjuer som kostade 100 spänn. Han sa lite skamset, familjen måste ju leva. Vi talade lite tvunget ett slag. När jag plötsligt fick syn på en sak. Ett märke med en panter på hans skjorta. Jag sa, då har du kontakterna kvar. Du slåss för Black Power än idag.
Han satt tyst en stund och svarade sen helt stilla: det är ingen panter, det är en puma.